Kör BL på pulsen då. Mycket fint. Jag kan trixa dig och springa och hämta dem. Eller nej, du silencer och drar in dem själv. Yeah! Woohoo! Fuck off! Jag har stopp på första. Han måste. Ja, skit samma. This is how you smelter a pack, alltså. Stomp. I think. Mina stacks are gone. Stacks, boys. Fine. Trinka. Fine. Ta hämta handmästern när han kommer sen. Curse of obliteration. Jävla rapid fire där bak. Ah, så förlorar jag aggro, fuck you. Jag ger dig mana, Ville. Ohohohohohoho. Big hodge. Very. Har du redo för Big Bull eller? Kör Sharden och Mobs. Drifta lite bara. Det är inte de små dock. Okej, du vill dricka? Ja, helt. Okej. Fine. Stoppar allt, så. Kan warstompa alldeles strax. Efter den där. Sense. Jag hämtar de små också då. Är det fine eller? Japp. Yep. Bla fitt trash alltså. Inte det spel. Alla mana tide. Ja. Är du fine eller? Jag kör. Nej, jag väntar då. Du är fine, jag hjälper till att hila. Jag gör en turtla du om du får. Ja, jag ger bort. Jag sa... Har ingenting. Evasion. Ja. Den där, ja. To the victor goes the enemy. Claim your power, Maw Walkers. Nej, åh, jag valde fel power.
Och gör den här, standing still, restore. Den är bra. Floor ceiling equal to bla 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 bla. When you move, then it's expanded. Okej, okay, så jag ska stå still ett tag, sen ska jag börja röra mig. Ingen aning. Är det bra med Synquake? Bör eller? Nej. Okej, okay, då kör vi big med Chardon då. Yep. One more time. Oh, mierda vad nära det var. Stack, chilla stacks nu då. Nice, good job. Bra små också. Jag ger dig mana. Jag healar också. Nu börjar man. Drink eller? Ja. Jaha. Oh yeah. Jag kör upp Houndmastern och gänget. Nu kör du upp någonting i din Houndmaster. Eller va? I'm here. Yep. Still recharging. Bra. Jag börjar kajta lite. Drink eller? Nej, kör vi. Approach a powerful servant of the jailer. Vokala drink då, annars kör jag bara på. Ja. Jag hämtar handmästerbacket då. Mm-hmm. Don't pull the Stormborn, please. RNG, please. Fine. Kör vi Stormbornen på Charlen sen. Ja, 5% mana. Jag pottade. Inte nu jag får it-grejen, nej det var inte. Titta ner. Men det är lugnt, jag har 30, så. Kör vi Stormbornen då? Ja, I'm fine. Jag interrupterar allt i början. Så. Vi går silence på dem direkt. Nice. Elemental ligger. Och inte syns. Kan du pulla ner stormbånen vi leder uppe? Ja. Kör vi en här på de här fyra också.
kan vi ta dubbel sen. Japp. We bring it down. I've come to realize. Incoming. Perfect. Kör vi dubbel på bossen då? Ja, yep. Oh, jävla vad aggro du. Shit. Ja, jag chargear fel snubbe. Ja, det är lyft. Beat. Ja, jag tror det. Jag kan inte resetta stacksen, vad ser du? Tap om nu. Ja. Den var derad, så du sjöng om det. Ja, det är bra. Det är runt. Får hon sätta mig och dricka så fort de här dör allihopa? Ja, ja, vi hämtar den längst bort så hinner du dricka lite. Ja. Först. Sätter du och käkar eller nåt? Jag har nästan fullt, så det är perfekt. Inte BL här, vi kör BL på andra. Nej, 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 nej. Försöker baita Ivis så långt bort som möjligt. Björn ställer typ i mig. Vänt höger, höger, höger. Så att vi kan gå ut med den sen bara. Han kastar ju på dem som är range. Vi flyttar han efter nästa. Ja. Yeah. Jag baitar där i hörnan, men det är lugnt, lugnt, lugnt. Det blir perfekt, jag har värsta fäten nu, ska vi se. Jag vill bara ta med sina typ där nu. Ja. Så låter vi, han kommer lägga en till och sen springa ut härifrån. Ja. Yeah. Så, nu är det lugnt. Vesper ligger på boss. Jesper. Nej, Jesper. Jag tror han står inte framför mig nu, Ville. Eller på mig. Går du också på det så. Moving. En till skulle tappa honom. Ooh. Är du med? Are you with me? Vad pre-kastar Tremor annars. Okej. Okay. Rank 1 Link alltså. Skip här då. Shroud would be nice. Yes. Alltså det ser så jävla fett ut när vi mountar där, Alex. Där finkar det. Jag hoppas man får lite mer som spacad gear i nästa patch så de som passar för detta mountet. Jag hoppas verkligen att de lägger ner mer kräm på olika delar nästa Bel. Patch. Alltså att gearet ser annorlunda ut, att ett item som heter Foxstar har ett individuellt utseende, det ser ut som allt annat, men annat fan. Ja, nej, jag håller jävla med. Jävla irriterande alltså, fy fan. Nej, det är inte okej. Okay. Nej, det är inte fan. Visar ju rollen rätt. Nice.
Nej. Ah, vad hände? Vad hände? Oh my god, vad fuck? Bara aggro på allting, va? Fuck. Holy shit. That was scary. Ställa dig. Så har jag inte en topp. Har inte kick på den utanför där. Nice. Perfekt. Spela dig också, du kan shredda tappa mig om du vill, eller långt bort. Yes. Jag ska få sejs utanför, tror jag. Nej. Jag tror säkert på det, Trinket vill jag. Yes. Ja, ingen Divine Toll, alltså. Jag försökte tajma med jävla kurva. Nice. Spel... Oh, fuck, det här kan jag runt, alltså. I bubble. Okej. Åh, asså! Kan jag sluta kicka saker som... Åh, om inte går att kicka! En frosten! Och så står man där. Healing surge! Okay, försök att ta ner halsen nu. Med nästa stomp. Det är två stycken. Jag tror vi har han innan dess. Ja, det har vi. Men jag tar honom. Vem har ni? Bra, jag tror det. Ja, vi är okej innan. Ja, det är bara bränna. Kör vi minibossen och kör vi dubbelpull efter. Ja. Just. Jag har första två kicksen. Måste ställa långt bort, Björn. Om inte det hon vill ha för Yuri. Vi kan kicka nästa. Ja, men kör nästa. Jag tar nästa, bra. Tack. Vad gör de nästa två då? Eller nåt? Ja. Denna bilden jag kör kräver egentligen mer haste. Så jag har sjukt dålig Fury region. Men ta nästa då, ta nästa du. Kör du Demon Blades eller? Ja, precis. Ja. Jag behöver mer haste för den. Jag kände det på min också. Så länge man har maxad haste så är den bilden fett bra. Ja, den är sjuk. Och den är lika bra som min andra bild, även nu. Utan haste. Eller den är till och med lite bättre på vissa ställen. Stå på blå då. Sätter mig och dricker. Nej, så det är sjukt jobbigt, för ibland får du inte, har du inte Fury till Death Sweep direkt in i när du gjort I-beam, så du kan inte få Death Sweep i ditt window. Oj. Det är sjukt störigt. För det är typ det viktigaste när du kör med Dancing with Fate. Jag klarar grejer direkt. Oh, rapid fire. Killing tide lägger nu. Ja, inte bubbla nu, så vad så du vet. Okej. Okay. Bra. Rapid. Ligger Guardian. Jag kajtar bara. Cap. Where are we? Jag har nice blind. Nice blind. Mycket bra. Rapid. Please. Link. Nej, håll på den. Okej. Okay. Alltså jag måste. Fyra stacks. Okej. Fem stacks. Jag tog... Stå i link. My bad. Det blir bra. Det är okej. En def... Drick du så rösa. Jo, damage take it där alltså. Det var skit. Kör vi... Baksen, hela vägen. Vi skippar eller inte? Skippa. Ja, då kör vi dubbelstormvård nu. Yes. Vänta, det ska inte vara...
Har de här nere då? Ja, ja. Åh, oh, fucking Holm. Så. I can kick Nick. Nej, det kan jag inte alls. Jag är sämst. Jo, det gick fram bra. Ja, men jävla GCD ibland alltså. Jag blir fan stressad. Okej. Okay. Nej, okej. Okay, då tar jag den då. Jag kan ta nästa. Björn nästa då. Nej. It's fine. Jag kan ta... Eller nej, jo. Jag kan ta nästa. Okej. Okay. Okay. Jag ska chilla på soffan lite. Ha det bra. Hej. Bra. Yay! Jag har nästa. Fan, jag ser den inte. Där var den. Oh. Jesus. Jag har nästa. Fram höger, fram vänster menar jag. Det är inte... Där ja. Kan kicka nästa ja. De små burstar inte här inne va, tror jag. Tror inte. Nej. Jag tror fan inte de är. Ja, vi hinner aldrig ta ner honom. Det är bara MDI-spelare som kan. Jag har försökt alltså 110 gånger. Ja, men... inte, alltså. Man ångrar sig varje gång. Ja. Sen på 30% så börjar han kasta den där så bara, okej. Vänta. Någon har pullat min i bossen. Ja, har vi. Hur? Något fett eller någonting kanske. What the actual fuck? Var är den ens? Du inkarnar dig, gud. Den gör ju bara den här. Alltså dra åt helvete, detta spelet på andra sätt. Det är fine. Nice link. Det är massa souls här bak, vi måste bak och klara. What the fuck är som händer alltså? World of Warcraft by the way. Yeah. Ja där. Alltså jag förstår faktiskt inte hur det här aldrig kan. Alla ute nu. Jag kommer stå kvar här. Jag ställer mig ut så, sorry. Alltså jävla weird. Det är nytt, nu när du skippar honom så får du hans slow hela tiden plus de här på marken. På riktigt? Nej. Kom han! Nej. Men nu kom han. Där kom han, välkommen. What the fuck alltså. Ja, men då får vi ha båda på samma gång. Då har vi honom. Vi har gott om tid, så det är inga problem. Men då kör vi båda. Bränna, eller i och för sig hans Seagar är väl inte så jävla farlig egentligen. Nej, alltså... Nej. Jag hjälper till att heala som fan också, så det är bara att kliva ner skiten. Men vi kör... ta ner Skarga, exakt. Front, snart. Vi har fan Eurodance i öronen, vi kan inte dö alltså. Nej, hallå! Hallå! Execute. Jävla skitbugg alltså. Nej, men på riktigt, vad fan är det för ordet? Gud vad bra att jag fick eat food much faster nu, liksom. Alltså, Björn, aj!
You're killing me! Ja, man, fuck it, Trevor, jag har tagit allting. I got my balls to the ground. Jesper, Toten. Milly. Jokewave. Roll. Jag har inte mot trappen, jag har den andra. Jag har mot trapp. Jag har wall och allting. Okej, okay, jättebra. Jag har klokastat till nästa. Ja då. Du har trinket. Oj. Jag har till en Omea. Rom. Hela tide nu. Men det är lugnt, jag har ju eat food much faster. Så det... Jag borde bli bra. Milly. Frontal. Ja, just det, man har fått också. Så gick jag in i den. Jesus. Jag har mot trappen. Ja, fan, vad ser jag? Link ligger, för close. Jag har dubbel. Mycket bra darkness. Nu är jag riktigt om. Nej, det går bra, Villa. Fan. Vi får försöka överleva oss så gott vi kan. Jag har big defensive, så vi Gucci. Milly. The Guardian. Det är så jävla skillnad inte att slå det här, alltså. Få inte en nekrotik nu bara, han kan inte. GG. Good job. Du bara, vi saknar 10%.